Okej. Okay. Ska jag mössa på eller mössa av? Ja, mössa på. Mössa på. Okej. Okay. Mössa på. Då kör vi. Maria, jag tycker vi har kommit så långt i vår kommunikation nu att det är dags att ta nästa steg. Vi kan ta en bio, lite samtal. Christer, mer romantik! Romantik! Romantik, hur menar du då? I språket eller i kroppsspråket? Hur ska jag få romantik där? Både. Romantik. Maria. En man och en kvinna. Blomster. Kärlek. Du och jag. Nej, det blir för konstlat. Maria. Christer. Han mycket bra. Christer. Gentleman. Christer. Mycket, mycket bra. Kärlek. Skickar du den där? Ja. Nu kärlek kommer till det. Det är inte bättre om jag är med. Kärlek kommer.